Siri bestämmer då för allt vi ska göra. Ta alla beslut vi gör. Om det är så att vi ska på toaletten och kissa så bestämmer Siri det. Välj siffran mellan 1 till 3. Frågan är om vi ska klippa i sönder den. Nej! 1 är godis, okej? Vad gör du? Vad gör du för jag? Vad gör du frågar jag? Jag skriver detta. Vad skriver du? Jag tänkte, idag ska Siri få bestämma. Okej, chilla. Hon ska bestämma här till dig. Jag hör. Ska du köra? Ja, ja. Till en ny challenge. Och jag vet att ni har väntat på denna riktigt mycket, eller? Och det är nog en av våra mest sedda challenges vi har gjort. Siri, istället. Just det, var jättelänge sedan vi gjorde det. Det var med Hanna. Var det? Ja. Jesus Christ, det var jättelänge sedan. Men innan vi sätter igång, glöm inte att prenumerera på kanalen. Vi har precis nått 90 000 prenumeranter. Fattar du? Vad sjukt! 90 000 prenumeranter. 90 000 prenumeranter. Fattar ni hur tacksamma vi är för att vi har nått 90 000 prenumeranter. Så att nu, nästa steg, vad är det? Att gå vidare. Att gå vidare i livet. Skitmyst. Nej. Att vi ska nå 100 000 prenumeranter. Så att är du inte redan en av familjen kommer, så tryck prenumerationsknappen. Och släng tummen på den videon om ni ser en del 2 av Siri bestämmer. Jag tänkte att vi ska ge en riktigt hård challenge nu, okej? Okay? Vi ska nå 3 000 likes inom en vecka, okej? Okay? Inom en vecka så vi når 3 000 likes. Når vi det så gör vi en del 2. Jag måste bara kolla mina kompisars barn. Ja, jag vet inte vad de håller på, men det är en telefon. Går ju loss på inredning. Jag vet. Ja, då kör vi igen. Du ska ju... Du behöver klä dig, eller hur? Mm. Och det är ju fredag då ju. Ja, jag vill vara fin. Jag vill vara fin. Du säger... Och du, jag börjar snart. Challenge går till som så här. Vi har Siri 3 alternativ. Eller 5 alternativ. Eller 1 alternativ. De alternativen då. Då väljer vi, låter vi Siri välja en siffra mellan då 1 till hur många alternativ där nu är. Och sen det alternativet som Siri väljer. Det ska vi då göra. Ska vi ge dig 3 alternativ, okej? Okay? På klädsel i alla fall. Okej? Okay? 1. Så bestämmer jag kläder. 2. Bestämmer Bella kläder. 3. Bestämmer Edith! Kom! Hej. Hej. Siri bestämmer idag för allt vi ska göra. Ta alla beslut vi gör. Om det är så att vi ska på toaletten och kissa så bestämmer Siri det. Nej, det ska jag vara. Okej. Okay. Och du är nummer 3. Ja. Blir nummer 3 så får du bestämma Bellas kläder idag. Ja. Okej. Okay. Jävlar kör jag. Välj en siffra mellan 1 till 3. 1. Jag får bestämma kläder idag. Yes, yes, yes. Jag får inte filma mina lådor bara. Jag får faktiskt inte filma mina lådor. Jag ska inte filma dina lådor. Nej. Varför ska jag inte filma dina lådor? Men gör inte det! I del 2 ska jag filma Bellas lådor. Nej! Så får du. Mm, okej. Okej, vi gör som så här. Jag väljer kläder till Bella nu och så återkommer vi och så ser ni resultatet just nu. Okej, här har vi Bellas kläder i alla fall. Hon fick det. Ut med telefonen hela morgonen och så bara... Ursäkta. Va? Vi kan du skynda dig? Jag skyndar mig ner. Jag är gammal, ta det lugnt. Jag kommer skylla på dig sen. Ja, okej. Okay. Hur fan kan det bli här? Blir mitt fel? Vet du vad? Jag tycker det är Edis fel. Ja, faktiskt. Eller hur? Ja, men då ses vi hemma sen. Hejdå. Vi fortsätter med challenge sen. Ja, bla bla bla. Om, det var jättebra att vi tar på den nu. Du måste stå. Fan, jag vet inte. Edith! Ja! Kom igen, alltså, det är bara det är ditt fel att du är sen. Jag får fälla mina skor! Nej! Jag har inte tid för det här. Mamma, jag har lagt dem någonstans nu. Edith, har du ingen strumpor på dig? Nej, jag hade ingen hemma. Du hade ingen hemma? Okej. Okay. Jag vet att Ediths mamma brukar titta på detta. Du, Ediths mamma. Hon har ingen strumpor. Du köper nya strumpor på dig. Spring! Edits fel, ni är försenad. Ja, då är man hemma själv igen, som har varit ett års tid. Men ja, så är det. Men jag tänkte att nu ska jag jobba, så sätter vi igång denna dag. Men jag får hälsa Bella, välkommen hem. Tack. Har det gått bra i skolan då? Ja. Kom ni i tid eller? Mm, 5 minuter sen. Vad sa du? 6 minuter sen. 6 minuter sen? Okej, vad sa läraren då? Jag hoppas hon bara, hej Bella! Alltså de är inte så här, du får frånvarande. De är inte såna. De är bara, hej, du kan gå och sätta dig. Ja, men man ska vara i tid. Min kompis som sitter på, hon kommer en kvart sen varenda dag.
Och hon bara, hej Molly. Men det är Lund, Akademiska kvarten finns det i skolan. Klart jag ser för jävligt ut i ditt rum. Så jag tänkte att, ska du städa dig nu eller inte? Det är frågan. Ett, du får städa. Två, du ska inte städa. Då kan jag få göra min istället. Ett litet spar igen. Välj siffran mellan 1 till 3. Nej, hon vill inte. Välj siffran mellan 1 till 2. 1. Ska jag städa ut honom nu? Ja, nu städa ut honom. Jag ville bara ha det överstökat. Så städar du så ska jag fortsätta. Men vem ska städa det? Alltså, du, det är ditt rum. Det är du som har skräpat ner här. Mm, men det är fortfarande en fråga. Vem ska städa? Du är ettan, jag är två. Okej, jag är ettan. Kan du välja ett tal mellan 1 till 2? Ta-da! 2. Alltså jag vill bara städa själv. Okej, varför då Bella? För att du var rädd att jag skulle hitta något i ditt rum eller? Nej. Ska vi kolla igen lågt sen på? Sen har vi ju sån här rolig grej. Vad kallas det här för? Poppy. Frågan är ju om vi ska klippa i sönder den. Nej! På mitten. Vi har en till dig kan jag klippa i. Nej. Du vet ju om att det här är ju Lis favorit challenge. Jaja. Vet du vill du veta också? Vadå? Vet du, på slöjden igår så kom typ jag, Fabian och mamma till mig. Alltså jag är ju typ bilen förstörda. Eller skrattar hela tiden. Hon då bara så lite skrattar. Ja, hon gråter verkligen hela tiden. Och frågan är hur hon kommer reagera med denna challengen idag. Där Siri bestämmer. Fick jag såhär, får du chips eller inte? Wow, ledsen. Det är nu fredag då. Mm. Det blir ett jävla liv här inne. Ja, det kan man säga. Ja. Jag måste jobba lite stund nu i alla fall. Jag och min kompis vill sova väl. Fråga Siri om det. Pappa, jag och Julia vill sova över. Ska se om Siri bestämmer det. Nej. Jo, det bestämmer. Jag kommer fråga Siri nu. Ja. Damn, damn. 1. Ja. Hon sover över. Ja. 2. Hon sover inte. Okej. Okay. Välj ett tal mellan 1 till 2. Dora. Vi tar min telefon och sätt. Välj ett tal mellan 1 till 2. Välj ett tal mellan 1 till 2. 2. Tyvärr. Bättre lycka nästa gång. Ni ljuger. Gör du något annat än att sitta med den telefonen i handen? Nej, men jag pratar bara till sin telefon. Men du, Tete, kan du hämta en lits bara? Nej, men nej. Vi bestämmer oss i det. För jag har hämtat henne jättemycket och jag kommer. Du hämtat henne en gång i den här veckan? Nej, jag har hämtat henne 3 gånger i den här veckan. Okej. Siri bestämmer. Mamma är inte hemma. Så vi inkluderar mamma i detta också. Så mamma är en siffra. Ska vi göra det? Mm. Vilket nummer är du? Jag är 1. Är du 1? Jag är 2, mamma är 3, okej? Okay? Mm. Vi är en siffra 1 till 3. Svaret är 2. Dubbelgång! Ja, då får jag springa hem på hemmet. Men nu kommer snart Elise hem så det ska bli intressant att se vad hon säger om det. Är lika excited som er. Och förresten, hopp in och följ vår Discord och vår Twix. Ni kan bara scanna den här QR-koden här nere med er kamera så kommer in till vår, ja, till vår Discord och till min stream. Så att, men nu får jag väl sticka iväg och hämta Elise. Förlorar alltid. Dammit. Hallå Elise. Hallå. Är det bra? Har du gått bra på förskola idag? Kan du säga en sak som du har lärt dig idag? Ingenting. Att vi ska göra en skog, för vi har en bok. Vi spelar in en challenge idag. Kan du gissa vad för challenge vi spelar in idag? Jag vet inte. Du vet inte? Siri bestämmer. Nej. Jo, det har vi visst. Jo. Nej. Siri bestämmer alla våra beslut idag. Är du okej eller? Hur länge ska du släppa det här avsnittet? Troligtvis på lördag. Vad skulle du vilja att Siri bestämmer idag? Du vet inte. Vet du någonting alls eller? Nej. Ja, men vi går hem där hemma i alla fall så... Jag är lika lång som dig. Jag är lite längre än dig. Okej! Lugna ner oss, okej? Okay? Det är Siri som bestämmer idag. Elise, du är tyst. Bella, du är tyst. Vi kan kissa och gå och lägga dig. Det ska vara bra. Okej, nu kör vi. Vi måste ju äta middag idag. Frågan är så här. Vem som ska bestämma vem som ska äta idag? Man ska äta pizza.
Nej, ja, det vet jag inte. Vi har fyra alternativ. Vilka är de fyra alternativen? Det är jag, du, mamma, Alice. Okej. Okay. Ett. Jag kör ett. Två. Vill du ha två? Jag kör fyra. Fyra, okej. Okay. Elise är två. Jag är fem. Nej, ett till fyra. Är det två då, Elise? Det är fem. Nej, men det fem finns inte. Ett. Ett, okej. Okay. Så ett, fyra. Mm. Och så jag... Två! Nu har du två, okej? Okej, nu är det två, okej? Jag är ett, två, mamma är tre, okej? Välj ett tal mellan ett till fyra. Ett. Pappa bestämmer vad vi ska äta då. Och vet du vad? Jag är sjukt sugen på att äta en riktigt god sallad. Nej, inte sallad. Nej, okej. Okay. Det var ju länge sedan vi åt pizza, var det inte det? Jo. Jag är faktiskt rätt sugen på pizza idag. Jag vill äta så här lyxpizza som vi åt för länge. Du vet sån där pizza, du vet den där restaurangen. Du vet en sån här liten fina, dyra pizza. Men då vilken fråga om det ska bli en billig pizza eller det ska bli en snälla, dyr pizza? Snälla, jag är så himla sugen på sån där jätte... Ska vi ta två dyr pizza? Ja. Okej. Okay. Välj ett tal mellan ett till två. Svaret är två. Okej, okay, då blir det en dyr pizza idag. Ja, är det något mer man gör idag? Det är ju ändå fredag liksom. Man har lagt chips och sånt, men det får vi se. Jag vill ta med det här då! Det är verkligen mer, du ska äta godis. Äta godis idag eller inte? Vill du välja, Lis? Bajs. Du gillar inte godis, va? Jo. Vi ska köpa godis eller inte chips. Då får du hoppa. Nej, men Lis. Vilket nummer är godis och vilket nummer är chips? Okej. Okay. Vilket nummer är godis och vilket nummer är chips? Ett. Ett är godis, okej? Vill du ta ett till två? Svaret är två. Godis. Nej, det är chips. Försök inte, Lis. Då handlar vi lite snacks då. Då blir det ingen godis, men det blir lite chips i alla fall. Jag vill ha godis. Ja, men du valde Siri och då blev det chips. Och då blev det godis. Är du galen eller? Frågan är vem ska bestämma vad för typ av chips vi ska köpa. Är det inte tre som gäller? Nej. Yep, Elis, jag ett. Tre. Du är tre, jag är två, okej? Okay? Jag är ett. Du är ett. Välj ett tal mellan ett till tre. Svaret är två. Woho! Alltså vilka... Vilken då? Jag är ett och jag sa det! Nej, jag är ett, jag vann. Jag ska bestämma. Du menar att du är två. Vad sa du? Du menar att du är två. Ja, jag är två, jag är två menar. Ja, jag är två. Du har fått stämma. Nej. Blanda pappas smak. Nej. Nej, det gör jag inte. Nej, du kommer välja min äger. Ska vi gå då? Yes, jag måste sätta min mobil. Men jag ska... Det här är en lakritskiskos. Vi ska äta lyxpizza idag. Åh, oh, vad gott. Se, det bestämmer jag. Är det Siri? Ja, det är en fjolare till mig. Aha. En av mina vänner. Varför håller du mig för? Aj, aj, aj! Oj. Trappade upp mig för fjol. Du gjorde mig välja. Skit ju. Hon bara ju fan så här bort. Stämplar på foten. Ja, mamma har blivit befordrad på jobb. Ja. Jag har ju redan varit på mackarna. Men det är ju officiellt så att slänga massa grattis till Katrin. Hon har fått under projektledare nu. Ja. Men jag är ju redan på projektledare. Jag är precis som jag blev befordrad från projektledare till projektledare. till fast tandställning. Vad vill du ha för pizza då? Vi ska kolla. Bella, du sönder min... Snigel. Jag hoppas att du sitter med meningen, Elise. Dör du och sniglar? Japp. För att det skulle vara två sniglar kvar där. Det var bara då lever hans kompis i alla fall. Stackar. Är ni taggade på pizza? Clap the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about. Yeah, I got skills, do it for the thrill. I'm on a paper route. Extra, extra, read about it. I'm today's trying to top it. I put commas over bullshit. Yeah, I put that on mamas. They trying to block all my blessings. Jag tänkte jag skulle filma i slow motion. Lite snyggt där, men Elis trillade. Det gick inte, gumma, gick det bra? Var slår du någonstans? Rumpa. Vad slår du? På knät? Vad slår du på knät? Du slår inte på rumpan. Det har gjort det här, det har jag dött. Okej, okay, men ska vi fortsätta med slumagen istället, fast lite bättre. Sending emojis, I'm blowing a pack of that OG. Don't be acting like you know me. And if you did, that's the old me. When the time rock a cold fleece. Pocket fat, that's obese. Only talking money if it's increased. She give me brain girl, no teeth. I touch down, bust down. She bust it open. Okej, vi har precis beställt finpizza. Hur långt är det tid då? Klar 5:06. Det är om 55 minuter.
Och vi sitter redan vid den på väg dit där bara. Ja okej, okay. Men vi har lite snacks vi ska köpa innan. Ja, och köpa hela hemma ikväll och inte så det, hela stan hinner vi köpa. Hinner vi köpa på 45 minuter då. Vi umgås med varandra, eller hur? Det är mysigt. Ja, nu ska vi handla lite snacks i alla fall. Tycker du om dippa till dina chips? Men inte riktigt smaken. Det är goda typ såhär vanliga naturella chips att bara doppa. Jag tycker inte om såhär typ sour cream och en sås där. Ja, du håller med. Okej, då blir det vinegar. De här är skitgoda detta. Och de här, jag tänkte så gärna vill ha de här jalapenorna. De är goda, de starka är goda. Och så då en fin pizza ut. Så här ser jag då en fin pizza ut. Kolla, det är min. Mammas pizza. Det gick en lös pinrejning här. Sen har vi... Oj, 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 Bellas pizza. Pappas pizza. Den är säkert god, men den ser lite tråkig ut faktiskt. Inga grönsaker, ingen kronansaker. Grönsaker är överskattat. Nu svettar jag skithungrig. Yes, det är faktiskt morgon nu. Vi tog det väldigt lugnt igår kväll och ja, det blev. Vi var väldigt trötta. Så jag tänkte såhär, vi körde ju denna, vad heter det, där Ezero bestämmer en liten light-variant. Men skulle ni då vilja se en ny? Så lägg då tumme på videon, får vi 3000 likes i alla fall. Så ska vi försöka göra en ny fast lite mer längre lite och lite avancerade. Mer lite mer avancerade, lite mer ja, lite mer lite mer av allt. Och glöm inte att prenumerera och bli en del av Feminerat Kombe. Och släng en kommentar till det, så ses vi i nästa video. Så hej då!